Hallå där allihopa, hoppas allt är bra med er. Här kommer ytterligare en behind the scenes video på mitt pågående projekt. Ett fortfarande icke namngivet serieprojekt. Så att det blir lite behind the scenes här och jag vet att det är många som väntar på lite mer matnyttiga videos med lite tutorials och andra grejer. Och var lugn, det kommer komma sådana under sommaren. Jag håller bara på att plugga lite grann och lära mig nya grejer så att jag har någonting att lära ut till er. Men hörni, här kommer lite behind the scenes på mitt pågående projekt. Om du gillar den här kanalen och känner att du har nytta av den så finns det många sätt att stötta den. Du kan till exempel gilla den här videon och dela vidare den på dina sociala medier. Du får hemskt gärna blogga om den här videon eller ta upp den i din egen YouTube-kanal. Om du vill stötta kanalen mer direkt finns det alltid länkar till mina böcker och produkter i beskrivningen av videon. Du kan också stötta mig via Patreon och den länken finns också i beskrivningen av videon. Tack så mycket för ditt stöd och jag hoppas att du har en superbra dag, morgon eller kväll eller när du nu tittar på den här videon. Hej då!